Om jag är rätt så är det här episod 4, men innan vi börjar spela så det missade nog inte, jag hade ett intro som var helt awesome på den här videon. Och killen som har gjort det heter Erik och han kommer från ett gäng som heter Wyserlik. Och jag kommer ha lite länkar till dem i infon. De har bland annat en hemsida och även en Minecraft-server. Börja gärna spela på den om ni vill. Jag brukar vara online ibland och köra. Om ni undrar vad jag heter så heter jag Bibuscraft. Om ni vill träffa mig online någon gång på servern. Så jag kommer ha lite länkar till dem i infon. Definitivt en bra kille. Även han som gjorde min design och mitt intro. Och även min design och intro på min andra kanal som heter The Apple Support för er som inte har sett den. Så tack så jättemycket Erik för att du har lagt ner tid på att göra ett intro och design till mig. Det betyder väldigt mycket för mig. Men nu ska vi börja spela. Som många av er vet så blev mitt hus totalt bortsprängt i förra videon av massa monster och creepers och sånt som bara kom och förstörde. Så jag har byggt upp mitt hus. Så det är egentligen, man känner inte igen det så bra tror jag. Och jag spelar även på Peaceful just nu så att det inte kan komma några monster. För jag vill inte att mina Let's Plays ska förstöras av massa monster som kommer och ja, gör shit eller vad man ska säga. Men jag har i alla fall byggt om mitt hus lite. Som du ser så har jag lyckats få tag på facklor. Nu ser huset ut så här. Det har en stor glasvägg här längst fram. Vi ska se, mitt Minecraft laggar något extremt just nu. Så där nu laggar det nog inte lika mycket. Och jag vet att det kan vara svårt att se nu, men jag har en glasvägg här i alla fall. Så nu har jag en dörr in, mitt hus. Inget speciellt, jag har lagt lite fina så här golvplattor. Det ska jag nog även lägga här också om jag har några. Nej, jag har ingen kvar. Sen har jag även hittat lite sån här järn, vilket är bra antar jag. För vi ska nämligen försöka bygga en kompass och sen ska vi gå iväg och leta efter kaktus och även sån här sockerrör. Och sen ska vi plantera och göra en slags odling eller vad man ska säga. Så vi kan plantera kaktus och vete och såna här sockerrör. Så i den här videon ska vi gräva oss ner här och leta efter redstone som det heter. Det ser ungefär ut som vanliga stenar, bara att det är röda prickar i dem. Och när vi hittar dem så ska vi förhoppningsvis kunna bygga oss en kompass. Och med en kompass pekar alltid mot ens hus. Så då kan man gå iväg hur långt man vill och alltid hitta tillbaka. Vilket såklart är väldigt bra. Så jag vet att det här inte är det roligaste att sitta och kolla på när man gräver och så. Men det är väl sånt som måste göras. Jag menar, vi har ändå inte spelat så jättemycket. Det här är avsnitt 4. Och ja. Så kommentera gärna som sagt under videon eller kommentera på den här videon vad ni tycker om min Minecraft. Är det någonting jag gör fel eller är det någonting ni vill se mer av? Eller jag fick en kommentar på min förra video eller om det var ett personligt meddelande om att någon ville se min riktiga värld. Och vi får se om jag gör en sån video för jag vet inte om jag. Alltså jag tycker inte riktigt det passar in på den här kanalen. Så jag menar jag vill liksom hålla mig uppdaterad på den här världen. Det här är liksom också min riktiga världen om man ska säga. Den är inte lika stor som min andra såklart. Men ja, jag tycker det är roligt att i alla fall ha startat den här världen och börjat spela på en ny. Så förhoppningsvis nu så ska vi gräva oss ner. Kunna gräva oss ner och hitta någon form av pre-mine skulle ju vara bra. En sån här gruva som redan är förgrävd. Och här har vi ju järn och det vill vi ju ha. Så vi hackar sönder det. Vi kan faktiskt börja gräva oss in här och vi måste, vi gör så här, vi bygger en arbetsbänk. Så ställer vi den här. Så bygger vi en ny hacka. En stenhacka ska vi bygga. Så hoppas ni minns hur man gör en sån här hacka. Så här, man bara ritar en hacka. Vi gör ett par stycken som vi har. Vi gör 5 stycken när vi ändå håller på så. Det är inte så noga. Vi kommer nog inte att behöva den där. Spaden kan vi lägga där. Man får som sagt, man får väldigt mycket sten av att gräva i gruvor. Och vi kommer behöva bygga stora. Eller som en. Sen när vi har kommit in lite längre i spelet kommer vi troligen behöva bygga en lagringslokal. Där vi ställer in massa lådor och sätter upp skyltar för att sortera. Och här hade vi ännu mer järn. Vilket vi gillar, för järn är alltid bra att ha.
Både om man vill bygga hinkar så man kan plocka upp lava eller vatten och om man vill bygga en... Jag tror att man använder såna här... järn, så heter det. Jag tror att man använder järn när man bygger... När man bygger... vad heter det? Det heter... Såna här... Nej, nu kommer jag inte på vad jag skulle säga. Ja, strunt samma. Vi fortsätter att gräva oss neråt och förhoppningsvis... Men herregud vad mycket järn vi hittar, det är helt otroligt. Och ännu mer. Och ännu mer igen. Och ännu mer igen. Ja, det var bra. Det var allt. Vi hoppar upp igen och så gör vi så att vi täpper till det här hålet för vi vill ha det jämnt och snyggt i vår gruva. Nähä. Så sätter vi en sten där och en här. Sen fortsätter vi att gräva. Jord här. Undrar om vi är nära. Vi var inte så nära. Jag trodde vi var precis vid markytan, men det... Markyta, vad är det? Det har jag aldrig hört. Vi ska ju som sagt... Förlåt om jag säger M och sånt mycket, för jag... Det är svårt att så här, sitta och prata samtidigt som man spelar, men jag gör så gott jag kan. Ja, nu sa jag det igen bara för det. Vi ska fortsätta gräva oss ner som sagt och förhoppningsvis nu så kommer vi väl hitta någon form av gruva som är bra, hoppas jag. Och vad jag behöver just nu är sån här redstone som sagt, så jag kan bygga en kompass och gå iväg långt bort. Och då kan det kommer nog troligen bli i nästa Let's Play eller kanske Let's Playen efter det, beroende på när jag hittar redstone. Då ska vi gå iväg och utforska världen och se vad som finns runt omkring oss, om det finns några, kanske några grottor som vi kan bygga gångar till eller vad som helst, om det finns någonting som, ja, man vet ju som sagt aldrig, i och med att ingen värld är lik den andra i Minecraft, så det är därför spelet är så otroligt underhållande, för man kan göra precis som man vill och man har olika världar och du kan vara så kreativ du vill och bygga vad du vill och det finns så mycket att göra, det tar liksom aldrig slut. Många säger det att det går inte att göra Let's Play på Minecraft för det tar aldrig slut, men det går ju för man visar ju sin värld och man ger folk inspiration. Eller ja, om man bygger snyggt förstås så ger man folk inspiration och jag påstår inte att jag bygger speciellt snyggt, men ja, jag gör mest den här serien för att det är roligt. Ja, det här är så tråkigt men det måste göras som sagt. Så. Vi ska bara fortsätta att gräva oss ner här och förhoppningsvis så hittar vi en pre-mine. Eller så hittar vi bara bra saker. Ja, det här kan ju ta tid. Men herregud vad mycket järn jag hittar. Det är helt otroligt. Jag har aldrig hittat så här mycket järn förut. Jag har aldrig liksom riktigt haft brist på järn. Men så här mycket, det är... Ska vi gräva oss in här och se om det finns mer järn bakom? Nej, det fanns ingen mer järn. Ja, vi fortsätter väl neråt antar jag. Som sagt, så småningom så kommer vi till en så kallad en sten som heter Bedrock. Och den här stenen, den är lite speciell för den går inte att hacka sönder och då är vi i botten av spelet så vi kan inte ta oss djupare ner. Och många säger att om man gräver sig 30 block upp från Bedrock och sådär så kan man hitta diamant och det finns massa såna här rykten. Men jag vet inte riktigt vad man ska tro på. Jag har försökt och lyckades faktiskt en gång, men jag menar, ja, man kan ju snacka också så att säga. Det här blir nog inte den mest intressanta episoden, men vi måste göra det här. För vi måste ha en gruva om vi ska kunna för att hitta allt vi behöver och sånt. Undrar om vi kanske ska svänga neråt här. Nej, vet ni vad vi gör? Vi gör så här att vi... Jag fick en ännu bättre idé hur vi kan få det här att gå... Lämnade vi vår bänk där uppe? Ja. Jag fick en idé hur vi kan få det här att gå mycket, mycket snabbare och förhoppningsvis bli roligare. Vi ska ta och bygga stegar av trä, eller av pinnar bygger man det. Och så ska vi gräva oss rakt ner i ett hål och så sätter vi stegar på vägen upp. Så vi... Först gör vi så här, att vi gör lite mer trä. Sen tar vi allt det här träet och så gör vi massa, massa pinnar.
Vi kommer behöva gå och tanka trä, men det kan vara värt det. Så tar vi ännu mer. Så, nu har vi sjukt mycket pinnar. Så bygger vi stegar. Vi ska ha många. 16 stycken fick vi, det var lite snålt. Så, nu har vi byggt så många vi kunde, 18 stycken. Men det räcker, för man behöver bara sätta varannan stege. Jag vet inte om det är en glitch eller en bugg av något slag, men det är... Man behöver bara sätta varannan. Sen så småningom här där vi har grävt ner, nu kommer många av er säkert sucka, men vi ska bygga en trappa här så småningom. Men nu ska vi bara gräva oss rakt ner. Vi ska hoppa ner i hålet, nu kommer inte ni se så mycket, men... Vi sätter upp... En tackla här. Men titta, här har vi ju bedrock. Nu är vi längst ner. Det var inte långt kvar kan man säga. Vi gräver oss runt lite här nere och ser om vi kan hitta något. Som sagt, den här stenen, hur mycket man hackar så kan den inte gå sönder. Så vi är i botten alltså. Ja, här fanns det inte mycket. Vet ni vad, vi får helt enkelt gräva oss upp igen. Och börja leta efter någon annan gruva. För den här gruvan blev inte bra. Så vi får gräva åt ett annat håll. Ja, nu ser jag ingenting. Okej, jag vet att jag ska upp dit. Så. Vi går upp igen. Jag orkar inte gräva mer gruva. Det här var tråkigt. Som sagt, vissa episoder är roligare än andra. Den här episoden var ju ganska tråkig också. Lika som den förra. Men det är så här i början av spelet. Man måste ha en bra gruva för att ha tillgång till allting. Och... jag tror vi gör så att vi går upp igen och helt enkelt... Ja, jag vet inte vad vi ska göra. Vi kan ju gå runt vårt hus och titta lite. För man kanske hittar någonting roligt i alla fall. Nu är det dag också, så nu är det ljust ute. Jag vet inte om ni har idéer på vad jag ska göra så att mina episoder blir roligare. För det känns inte som jag gör så roliga Let's Plays. Men kanske jag gör, jag vet inte. Här har vi en massa djur. Vi kan gå bort och leta. Om vi har riktigt hus så hittar vi en gruva här någonstans. Ja men titta. Perfekt. Vi går in i den här gruvan vet jag och kollar vad som finns här. Så har vi inga facklor på, det var kanon. Det här var ju stort. En fackla kvar bara. Oj. Ja, här har vi kunnat hitta en hel del. Här ser jag bland annat att vi har kol. Det hackar vi ut för vi behöver kol. Massa kol. Det är alltid bra att ha. Som sagt, kol. Så fort ni ser kol, hackare. Glöm bara inte bort. Hackare inte med er hand eller med en spade. Utan ha alltid en stenhacka. För annars kommer ni inte få någon kol av själva... blocket eller vad man ska säga. Vad mycket kol det var här. Men det är bra. Ja, den här gruvan kommer jag nog hålla på att utforska väldigt mycket i nästa episod. Ska se. Ja, 13 minuter. Det här blir perfekt att avsluta. Så det blir ett ganska roligt avslut. Vi hittar en gruva. Då vet ni troligen vad vi ska göra i nästa episod. Vi ska utforska den här gruvan. Och ja... Det här var egentligen det för den episoden. Jag är ledsen att det inte blev så mycket roligt som hände. Men sånt händer ibland. Och ja. Hörrni, ni får ha det bra. Så syns vi på nästa episod. Då vi kommer utforska gruvan. Och om vi hittar redstone så kommer vi bygga oss en kompass. Och sen ska vi gå iväg och leta efter kaktus och såna här sockerrör. Och sen ska jag visa er hur man bygger en odling. Så klicka på prenumerera så ni inte missar mina framtida episoder av min Minecraft Let's Play. Till nästa video, ha det bra. Hej då!